Devedeset i 3. 93. 93. Zavisne rechenice sali. Bisatser me om. Bisatser med om Neznam dali on mene voli Jag vet inte om han älskar mig. Jag vet inte om han älskar mig. Jag vet, inte om han Jag vet inte om han kommer tillbaka. Jag vet inte om han kommer tillbaka. Jag vet inte om han ringer mig. Jag vet inte om han ringer mig. Om han älskar mig. Om han älskar mig. Håceli se on ipak vratiti. Om han kommer tillbaka. Om han kommer tillbaka. Håceli me on ipak nazvati. Om han ringer mig. Om han ringer mig. Pitem se Li on na mene? Jag frågar mig om han tänker på mig. Jag frågar mig om han tänker på mig. Pytamse Imali neku drugo Jag frågar mig om han har en annan. Jag frågar mig om han har en annan. Pytamse Lajeli on. Jag undrar om han ljuger. Jag undrar om han ljuger. Missligen on ipak namene. Om han tänker på mig. Om han tänker på mig. Imali on ipak neko drugo. Om han har en annan. Om han har en annan. Govorili on ipak istinu. Om han säger sanningen. Om han säger sanningen. Nisam sigorna sigurna volili on mene zaista. Jag tvivlar på att han verkligen tycker om mig. Jag tvivlar på att han verkligen tycker om mig. Nisam jag tvivlar på att han skriver till mig. Jag tvivlar på att han skriver till mig. Nisem sigorna, jag tvivlar på att han vill gifta sig med mig. Jag tvivlar på att han vill gifta sig med mig. Voljeli on mene zajsta? Om han verkligen tycker om mig. Om han verkligen tycker om mig. Hoceli mi ipak pisati? Om han skriver till mig. Om han skriver till mig. Hoceli mi ipak ozeniti? Om han gifter sig med mig. Om han gifter sig şey med mig?